Ja, hej och välkommen till Krigan Oben tar sig en titt på Awesome Nauts. Ska vi se vad det här är från Battle. Ready. Nu ska vi se här vad det här är för något. Vi gör 60 teammates will receive. Aha. Waiting for. Okej, nu kommer andra. Game will start in 3 sekunder. Okej. Då kör vi då. Se vad det här är för något. Ska vi styra här och se vad det händer. Vi är på väg ner mot världen här, antar jag. Spending some dinero. Droids have spawned. Okej, ska vi se vad det här är för något. Titanfall, nej men... Ska vi se här... Är jag där uppe? Nej, jag är någonstans. Där borta är jag, okej. Tillbaka liv då. Där får man tillbaka liv, okej. Okej. Jag måste komma och äta upp annars. Killed.
Your turret is under attack. Det är lite svårt att se vem det är jag ska skjuta på. Disconnected. Ah, börjar vi få snitt på det här. Ska man gå och handla någonting? Det är det de försöker säga. Nu ska vi se här. Jag tror det är de. Spending some dinero. Your turret is under attack. Helt okej spel än så länge. Kanske inte vinner det här, men det känns som att jag är med i matchen. Helar mig, okej, då är jag med. Okej,
3, 2, 1. Blast off! A player has disconnected. Saddle up! Vi ser om jag fortfarande måste köpa de där prylarna igen nu. Spending some dinero! Your team has destroyed a turret. Okej, vi har förstört en turret. Okej, låt det bra. An ally has been killed. Det var kul. Helt klart. Dosa. Ska vi se. Jag tyckte det var helt okej. An enemy has been killed. Your turret is under attack.
försöker ligga på där på basen där, ska vi se. Ska vi se. Ja, ah, okej, okay. Helt okej okay än så länge. Helt okej. Okay. Pressa på här. Vi ser om inte jag hinner snika förbi här. An enemy has been killed. You have been killed. Pengar som jag inte använt, jag måste använda dem till försvar eller någonting. Jag ska se om det finns det liksom. Det var helt okej där. Helt okej mot det där. Inte för att jag riktigt visste vad jag höll på med, men helt okej. Helt okej. Låg på där. Ja, men det var kul. Helt okej. Helt okej spel. Helt okej. Clunk all wound up and ready to go. Karaktär unlocked. Klunk. Klunk. Jaha. Self-destruct. Dealing damage to yourself and nearby enemies. Jaha. Bites nearby enemies. Jaha, hon får tillbaka hälsa. Klunkers. Temporära jetboosts. Okej, okay, håll av för att sen. Ja, men det var ju helt okej. Okay. Helt okej. Okay. Helt okej okay spel. Ah, där ser man. Ah, titta. Item, piggybank. Jaha, okej. Okay. Ja, men det var ju helt okej. Okay. Helt okej okay spel. Ja, tänk mig att titta på krigar. Norben tog sin tid på Awesome Nauts. Ja, ha det gett. Tack och hej. Hoppas ni vill se fler tittar på. Så ja, ta en titt på. Så ha det gett. Så ses vi i framtiden och hörs igen. Hej då.